SMF Skogsentreprenörerna, det är en branschorganisation för skogsbrukets småföretagare. Vi har ju organiserat både maskinentreprenörer och skogsvårdsentreprenörer. Och vår främsta målsättning är att hjälpa våra medlemsföretag till en ekonomisk bättre utveckling så att säga än vad som finns idag i branschen. Våra medlemsföretag är fördelade över hela Sverige och vi har vår personal då, som jobbar intensivt med olika utvecklingsprojekt. Vi genomför i dagsläget olika utvecklingsprojekt för medlemsföretagen till ett värde av 25 miljoner med hjälp av EU-stöd. Vi har ju en lönsamhetsbit som vi anser vara oerhört viktig att förbättra i skogsbruket. Vi har för småföretagarna så har det varit en mycket kärv verklighet när det gäller ekonomin under många år. Det måste vi förändra. Vi jobbar själva inom SMF med olika verktyg för att hjälpa våra företag. Bland annat har vi ju det här, vårt kvalitetsstämpel regelrätt entreprenad. Som är ett verktyg som man ser var oerhört viktigt. Där vi har i dagsläget mer än 300 företag som jobbar med det här. Det är också en kvalitetsstämpel som gör att en entreprenör som klarar det här är automatiskt godkänd för PFC-certifieringen. Vi har ett eget dotterbolag som jobbar just med att certifiera skogsentreprenörer. Så vi vill ha mer fristående företag och vi försöker då skapa verktyg för att hjälpa våra medlemmar att bli mer fristående också. Vi alla är duktiga maskinförare, vi är duktiga på att sköta våra maskiner, men vi behöver utvecklas som företagare och det är en av SMFs viktigaste uppgifter närmsta tiden, att hjälpa till att utveckla företagen till att bli självständiga, starka företag. Det här är en jobbmatch. Det är ett utvecklingsprojekt tillsammans med Rekrytema från Göteborg där man tar fram via ett test varje persons olika egenskaper och styrkor så att säga där. Som vi sedan använder i utvecklingssyfte, utvecklingsprojekt med entreprenörer och i steg två då med entreprenörer tillsammans med sina anställda. Och det här har vi nu testat ut och kommer att köra över hela landet de närmaste åren. Så har vi fått väldigt goda betyg från våra medlemmar som har provat det här. Och det här är absolut ett verktyg som är värt att testa. Hej, här står Trygg-Hansa och vi har en långvarig relation tillsammans med SMF där vi skräddarsyr specialanpassade lösningar för SMFs entreprenörer. Lönsamma entreprenörer har större möjlighet att behålla bra folk, skapa bättre förutsättningar med bra utrustning och annat. Och det är vår huvudsakliga uppgift. Hjälpa medlemmarna till en utveckling som ger en utökad och bättre lönsamhet.